Hej! Hej och välkomna till detta heldagsseminarie kring mensfattigdom på självaste internationella mensdagen, 28 maj. Kom ihåg det, skriv upp det. Vi befinner oss i en uppbyggd studio på Borås högskola, Textilhögskolan i Borås, Textile Fashion Center i Borås. Glöm inte alla det, allt det jag sa nu. Med kameror och tekniker och lampor och experter. Och ni deltagare som sitter klistrade vid era skärmar, hej på er. Och jag heter Åsa Gustafsson och jag är ombedd att vara moderator hela den här dagen. Och jag har tackat ja till det och jag börjar nu. Bakom denna dag står Textilhögskolan i Borås som tillsammans med ett antal aktörer driver ett projekt finansierat av Vinnova. Och detta seminarium, det är en del i att kommunicera frågan om mensfattigdom i syfte att skapa medvetande om problematiken. I förlängningen så hoppas vi att fler vill engagera sig och att vi därmed blir starkare. Jag tänkte bara förklara lite grann. Vad är det här för snygg design, undrar ni? Och för er insatta så kanske ni känner igen kurvan. Det här är bara två av de hormoner som påverkar vår menscykel. Och jag har valt östrogen och progesteron, även kallat gulkroppshormon i folkmun då. Ja, så jag tänker oss att vi är väl i början på dag ett på menstruationscykeln just nu. Härligt! De första två dagarna är ju superbra till exempel att fatta svåra beslut, typ löneförhandla. Dag ett och dag två. Det förlorar inte en sån förhandling. Vad mer kan man göra? Kanske passa på och det man hade lite ångest för här, skjuta fram det, PMS:en alltså, hit till typ dag ett, två. Göra slut eller fråga chans eller sådana tuffa beslut. När man är som mest närvarande och älskar sig själv som mest. Åh. Mm. Ja. Äntligen mens, säger jag. Och det skrek jag, eller skrek tänkte på dasset vid sommarstugan efter sommaren, efter nian. När jag och mina två kompisar hade varit och cyklat på Öland och så åkte vi tillbaka till fastlandet. Det här är ju ovillkommande, men ändå. Och där hade vi då ett utedass. Och som jag hade längtat, som jag hade, jag vet inte, jag blir rörd när jag tänker på det. Jag hade ju lusläst allt jag kunde komma åt. Jag hade skrivit till KP och undrat, vad är det för fel på mig? Eller vad är det för rätt på mig? Eller vad är det? Är jag rätt? Är jag fel? Är jag rätt människa i fel kropp? Eller borde jag haft snopp? Eller hade jag börjat supa för tidigt? Och stannat av i utvecklingen på grund av det. Mensen kom ju fan inte. Oh. Men så kom den på dasset vid sommarstugan. Oh. 15 år och 8 månader gammal. Fullkomligt normalt kan jag ju säga nu. Men det trodde jag ju inte då. Och hade jag vetat lika mycket då som jag vet just nu. Då hade det ju bara känts som ah, shit happens. Men jag ropade, öppnade dassdörren. Hej Lena! Lena! Jag har visst fått mens. Är det någon som har mensskydd? Jag glömde mina hemma. Ljög jag. Ja. Men äntligen, säger jag också, är det dags att presentera våran första expert. Som sitter i Linköping. Bara sån sak. Där bodde jag ett tag och vårdutbildade mig. Men Siv Alehagen är barnmorska
och biträdande professor inom reproduktiv hälsa vid Linköpings universitet. Hon har arbetat med projekt i Indien och Kenya med fokus på mödrahälsovård samt preventivmedelsrådgivning, familjeplanering utifrån mäns perspektiv. Siv, jag hälsar dig varmt välkommen till denna seminariedag. Tack Åsa och tack för din inledning. Jag hoppas att ni hör mig och att ni också ser den bild som jag har lagt fram. Tack för att jag får delta den här dagen, en viktig dag med fokus på menstruation och hållbara lösningar. Och tack Åsa också för den bild du gav över hur det var för dig att starta att menstruera. Ja, min rubrik idag, den är den menstruerande kvinnan, biologi och sociala föreställningar. Och som ni hör så är det här tre stora områden. Och min tanke idag, ska vi se om den här fungerar? Det verkar den inte göra. Det är att vi som tillsammans sätter oss i en helikopter och så tittar vi ner på de här tre olika områdena. Jag kommer att välja några aspekter. Det finns ingen möjlighet att vara heltäckande för det är så stort. Men vi sätter oss i helikoptern och så tittar vi på de här tre områdena som hör samman med varann. Och då tänkte jag börja med den menstruerande kvinnan. Och det passar väl en dag som denna, för det är kvinnan som är i fokus, men självklart också hennes omgivning. Den här dagen och alla dagar brukar man säga att ungefär 800 miljoner kvinnor och flickor blöder, de menstruerar. Och de är i åldern allt från 10-11 år till upp till 55 år. Och utifrån det skulle man ju kunna säga att ha mens, det är vanligt. Och det är också helt normalt. Och som Åsa beskrev, ibland mycket efterlängtat. Om vi skulle försöka ge en övergripande bild av vem är den här menstruerande kvinnan, eller kanske rättare sagt, hur är det att menstruera? Så vet ni att man kan inte ge någon entydig bild av det. Det beror mycket på vem hon är, och alla vi som deltar den här dagen, vi har ju någon form av förförståelse. Många kanske är kvinnor eller män, men vi vet rätt mycket om menstruation. Men för att få en övergripande bild så kan man lyfta två aspekter, och det ena det är var bor hon, och den andra är hur ser det ut kring hennes närmsta omgivning. Då det gäller var hon bor så kan man säga att vi kan ställa frågan, bor hon i ett låg-, mellan- eller höginkomstland? Bor hon på landsbygd eller bor hon i stad? Hur ser de här allmänna föreställningarna om mäns och kvinnor ut där hon bor? Och hur ser möjligheten till rent vatten, sanitet och hygien ut där hon bor? Då det gäller hennes närmsta omgivning så kan man då säga att aspekten som skolgång är viktig för hur hon ska uppleva hur det är att menstruera. Talar man i skolan om mens? Kan hon gå till skolan när hon har mens? Är hon rädd att gå till skolan när hon har mens? Hur ser det ut med toaletter och vatten i skolbyggnaden? I hennes närmsta omgivning kan man också titta på familj och mamma. Därför att det verkar som att mamman är viktig för att hjälpa den unga flickan att börja menstruera. Att hjälpa henne utveckla en förståelse för så här funkar min kropp. Hur ser det ut med vänner omkring henne? Kan hon prata om mens? Och hur ser det ut då det gäller återigen det här med sanitet? Varför de här två aspekterna är viktiga, det är därför att vi vet att de bidrar ju till att hon kan utveckla en förståelse, utveckla en trygghet i att vara kvinna. Vi vet också att det handlar om stöd, allt från praktiskt till ett emotionellt stöd, och sen frågan om hygien. Ett annat sätt att ge en övergripande bild av hur det är att menstruera, det kan vara att vända sig till vetenskapliga artiklar. Och inför den här dagen så gick jag ut på en av databaserna, Scopus. Och jag använde sökorden kvinna and menstruation
and experiences. Och då tänkte jag bara visa lite grann i mitt försök att ge en övergripande bild. Och då tänkte jag börja med kvantitativa studier, alltså där kvinnor har fått svara på frågeformulär och olika instrument. Och då tycker jag mig se 4 olika områden. Och det ena är att transitionen från flicka till kvinna, för det är det menstruation och pubertet handlar om. Den övergången är så viktig att det blir så bra som möjligt. Det kommer troligen och kan påverka kvinnans fortsatta menstruerande liv. Mamman är jätteviktig här. Hon omnämns ofta som central för den unga flickan. Vi ser också en annan aspekt, och det är att mens påverkar dagligt liv. Hela menscykeln, men framförallt kanske när hon blöder. Och det är kopplat till obehag av många olika slag. Det här med smärta och menssmärta kan man säga att i studier så alltid från 45-95% av kvinnorna beskriver det som en tuff del i att menstruera. Hygieniska aspekten, ja, den strålar fram även i de här studierna. Den tredje aspekten, det är det här hur dolt det här med menstruation är där man bor. Risken att folk ska se att man menstruerar. Risken ska, att människor ska känna på en toalett att här har du suttit en menstruerande kvinna. Ja, den finns, och det är kanske en del också i den här påverkan på dagliga livet. Kunskapsgap, alltså vad vet kvinnan om det här? Hur hennes kropp fungerar, det ser vi i studier från i stort sett hela världen. Låginkomstländer, höginkomstländer. Vi ser det i svenska studier till exempel. Ett annat sätt att beskriva hur det är att menstruera, det är att titta då i kvalitativa studier. Så där kvinnan har fått svara på frågor och där man sedan har jobbat med hennes svar, texter. Och jag tänkte bara välja några citat ifrån 4 kvinnor. Den första kvinnan, hon bor i Brasilien och hon berättar så här. Min syster hade redan mens, så jag visste en del, och mamma hjälpte mig. Det var så bra. Flickan i Indien säger, det här är bara en del av livet och den ska inte medföra att man är deprimerad. Men många flickor är så rädda att komma till skolan att mensen ska synas. En svensk tjej säger, jag är så glad att jag har mens för det visar att min kropp fungerar. Lite grann det Åsa nämnde. Men en svensk tjej säger också, mens är något man har men man gömmer det. Det här var en liten spegling utav hur det är att menstruera. Och sen tänkte jag då gå över kanske till Åsas tröja, alltså menstruationens biologi. Och jag tror att vi alla vet att det handlar om organ. Det handlar om en livmoder, äggledare. Men det handlar också om hormoner. Och det har vi ju redan sett på Åsas tröja. Och sen handlar det om blodet. Blodet som gör att kvinnor har ett alldeles unikt behov av vatten, sanitet och hygien. Sen kan man självklart ställa frågan, men varför har vi menstruation? Alla vet vad svaret är. För svaret är bara ett. Det är reproduktion. Alltså att kvinnan tillsammans med sin äggcell och en spermie ska starta upp en befruktning för att avla barn. Det är det huvudsakliga målet med att det finns något som heter menstruation och menstruationscykel. Ja, menstruationens biologi, den kännetecknas av en cyklicitet, alltså ständigt återkommande. Det här känner vi till varje månad. Och den här cykliciteten kan beskrivas då i hormoner, i den här menscykeln där hormoner som östrogen och progesteron, som du Åsa valde, har ett fantastiskt feedbacksystem. Och det här systemet med att om den här hormonen höjs så sjunker den. Eller om den här höjs så höjs den andra. Den är så unik och fascinerande. Allt för att leda fram till att möjliggöra reproduktion. Cykliciteten kan också beskrivas relaterat då till fertilitet. Alltså, om jag vill bli gravid, när ska jag helst ha sex? Om jag inte vill bli gravid, när ska jag inte ha sex? Det här känner vi igen ifrån mycket av massmedia. Men cykliciteten kan också beskrivas i siffror.
Från första mens till sista mens kan det vara mellan 23 till 35 dagar, alltså en stor variation. Kvinnor blöder mellan 3 till 8 dagar. Totalt på en livslängd innebär det faktiskt att vi kvinnor blöder i 3 år, 36 månader. Frågan om blöder jag, är det normalt att blöda så mycket eller så lite, den är vanlig. Tittar man i läroböcker så säger man att normalt är mellan 20 och 80 milliliter, alltså 2 till 3 matskedar, och det verkar ju konstigt. Hur kommer det sig då att man blöder igenom på nätter eller på dag? Men det är ju därför att det är mycket mer vätska som lämnar kroppen och celler. Den här cykliciteten börjar i 10 till 13 års åldern i Sverige. Första mensen kallas för menarke. På 1800-talet så började svenska tjejer att menstruera omkring 16-17 år. Och det ser vi också i låginkomstländer eller där kvinnor och män har en näringstillförsel som är begränsad, där livsvillkoren inte är goda. Till exempel i Kina och Senegal i jordbruksområdena så börjar tjejerna menstruera i 16 års ålder. Arvet finns också, alltså när mamma börjar menstruera är också en faktor. Vi blöder fram till det som kallas sista blödningen, menopaus. Och i Sverige så är medelåldern för den ungefär 51 år. Men kanske någon gång mellan 40 till 57. Den påverkas av till exempel rökning, så kommer sista mensen tidigare. Vi vet också att en fetma kan förlänga perioden när vi menstruerar. Kvinnor kan ofta beskriva menopaus som skönt, befrielse, behöver inte köpa hem bindor. I en studie i Brasilien så fann vi att kvinnor sa, jag har tappat min kvinnlighet, kan man inte få några piller som man blöder, därför det representerar min kvinnlighet. Vi menstruerar ungefär 40-70% av vår levnad, så det är en lång period. I Chad är medellivslängden ungefär 55 år, och det innebär att de menstruerar ungefär 70-75% av levnaden. Men vi där vi har en högre medellivslängd upp till 80-85 år, ja, där är det 40% av vår levnad. Jag tycker när vi pratar om reproduktion att jag ändå vill lyfta det här med männen. Därför att det är ju så, nu ser inte jag den där bilden, så här, att även män har en övergång, och den ligger ungefär i samma ålder som tjejerna. Det som kännetecknar deras övergång, det är ju självklart, som vi vet, inte menstruation, utan det är de här sädesuttömningarna som kommer på natten. Den är alltså inte så tydlig, och det kan man lätt ordna om man är kille, eller mamma och pappa kan hjälpa dem. De har också, det här styrs också av hormoner, och visst är det lite häftigt att det är samma hormoner, vi delar samma hormoner. Killar har också follikelstimulerande hormoner och tjejer har testosteron. Men det som gör är skillnaden mellan det är att vi har olika nivåer av dem. Sen det män inte har, de har ingen cyklicitet, utan där är fokus att producera så mycket spermier som det bara går. Siffran 100 miljoner spermiers produktion varje dag. Ja, visst fascinerar den. Så, jag kopplar tillbaka sen då till kvinnan och ställer frågan som jag ofta som barnmorska får. Varför ska man blöda en gång i månaden? Kan det inte räcka med lite färre gånger? Och det är inte så ovanligt att kvinnor ställer frågan om de har fött de barn de önskar föda. Och visst, det är väl därför också vissa kvinnor säger att jag vill ha ett medel, hormoner som gör att jag inte blöder så ofta. Frågan, ja, vad är svaret på den här frågan? Varför en gång i månaden? Svaret som jag tänker, det är att det här med reproduktion, det är så centralt för biologin, det är så centralt för arten, så att den har prio ett. Vi blöder en gång i månaden, vi är fertila under en viss period, allt för att se över att det här med reproduktion möjliggörs. Jag började med att säga att menstruation är normalt och det är vanligt. Det tycker jag är det viktiga, och det ska man prata med unga tjejer om och
även med kvinnor under hela fertila åldern. Men man ska också skicka med att man ska observera sin blödning, därför det kan uppstå avvikelser. Och jag skulle vilja lyfta en avvikelse och avsluta biologiavsnittet med det. Jag tror att ni alla känner till det här med endometrios. Idag säger vi att ungefär 10% av kvinnor i fertil ålder har det. Och att det är ungefär 200 000 kvinnor i Sverige. Det har sin grund, tror man, i att mensen ska ju ut ur kroppen. Men vi vet också att mensblödning kan backa ut via äggledarna. Och då tar den också med sig celler från livmoderslemhinnan och planterar sig utanför livmodern. Blir alltså härdar, och de sitter ofta på livmodern men kan också sitta på andra delar. De här härdarna, de går in i menscykeln, så att precis som cellerna i livmodern så kommer de att utvecklas och de kommer också ge en blödning. Det kan innebära noll symptom för kvinnor, men hos vissa kvinnor så ger det här en uttalad menssmärta. Det är kvinnor som även i vuxen ålder måste sjukskriva sig, äta mycket smärtstillande. Därför så är det viktigt att man inte alltid säger att menssmärta är normalt. Det är så, men den är ofta lite högre när man är ung och avtar när man blir äldre. Men menssmärta som plågar kvinnor leder till sjukskrivning, leder till hög intag av smärtstillande. Det ska man fånga upp, för att de kvinnorna kan, det finns alltså behandling. Och återigen, 200 000 kvinnor har det här. Det kan också vara relaterat till samlagssmärta. Då vill jag gå över på den tredje aspekten i min föreläsning här, eller min presentation, och det handlar om sociala föreställningar. Det är ett jätteområde, och när vi sitter i helikoptern och tittar ner på det här så tänker jag, hur ska man presentera det? Men låt oss säga så här, att människor som lever i grupp, vi bildar tillsammans synsätt, åsikter om olika fenomen. Det kan leda till fördomar, och det kan också sen leda till hur vi bemöter människor. Ibland brukar man säga att det kan leda till att vi blir ömsinta av oss mot vissa personer, eller att vi bildar olika tabun. Det här gäller mängd fenomen. Alltså, vi försöker lägga ett pussel, till exempel, hur är det att ha sex? Vad innebär det att föda barn? Vad har vi för tankar om när tjejer och killar ska lära sig att köra bil? Alltså, det finns en gemensamt synsätt kring det här. Det här kallas också för en social konstruktivism. Det här kan ha sin grund i mängd aspekter. Det kan ju ha sin grund i kunskap kring det här. Så man får en gemensam kunskapsbild som leder till olika föreställningar. Men man kopplar det ofta till kanske politiska tankar. Det kan handla om religiösa tankar. Det kan vara influenser utav att jag lär mig saker och ting och skapar en egen kunskapsbild som inte behöver alla gånger vara reell. Om vi tittar på sociala föreställningar och menstruation. Ja, när jag tog fram de här artiklarna från Scopus så var det här den första artikeln jag hittade. Menstruation means impurity. Alltså, menstruation innebär orenhet. Och den var ju från Nepal, och det handlade om menstruella tabun. Alltså, om det är orent, då kommer man i samhället agera på ett visst sätt. I den här artikeln kan man läsa många inte. När en tjej blöder får hon inte bo med familjen i Nepal. Hon flyttas ut från huset. Ibland kan det bygga sitt litet skjul, men ibland sover hon under öppen himmel. Hon får inte gå i skolan. Hon får inte besöka hälso- och sjukvården. Hon får inte delta i skördarbetet för att hon kan förstöra skörden. Och absolut inte laga mat, därför att det kan innebära att hon förorenar. Om man ska se övergripande relaterat till
sociala föreställningar. Så återigen, historiskt sett kan man säga att kvinnor har under sin menstruation sett som kraftfulla. Hon har haft hög status. Hon kan ju faktiskt ge liv. I Turkiet idag har man fest när barnen, flickorna börjar menstruera. Och visst kan man härma dem. Hemma i vår familj åt vi alltid prinsesstårta när tjejerna i familjen börjar menstruera. Kanske lite skämsigt för dem. Men annars så kan man säga att det finns övergripande kring menstruation. Sociala föreställningar kring smutsigt, orent, alltså farligt. Farligt därför att det kan förgifta mat, säd. Och det här leder självklart till skam hos kvinnorna. Mens har också sett att det kan försvaga kvinnor och att det ska hållas dolt. Och alla dessa inten kan man säga självklart leder till begränsningar och risker både för kvinnan men också för samhället. Och det tror jag är något som vi kommer behandla under dagen. Hur ska man då förstå den här sociala föreställningen? Varför blir den här pusslet kring menstruation? Varför finns det ett innehåll av mycket negativt? Ja, läser man på det här och försöker förstå det här så är väl de förklaringsmodellerna är bland annat att det handlar om blod. Blod anses ofta orent. Blod ska vara kvar i människan, det har med liv att göra, men det ska inte lämna människan. Menstruationsblodet innehåller också celler som har med död att göra. Ibland kallas män för den livmodern som gråter. Alltså, det blev ingen graviditet, det blev död. Det kan också en förklaringsmodell ha med kropp och nakenhet att göra. Det här som ses också som smutsigt och skämsigt. Det kan ha med sexualitet att göra, där kvinnans sexualitet på något sätt tydliggörs genom att hon blöder. Genderaspekten tas också upp som en förklaringsmodell och visst är det lite spännande att tänka vad hade hänt om männen hade haft mens. Ja, när man tittar då på Sverige så kan man säga vilka sociala föreställningar har vi. Kan det vara också så att vi har normaliserat vissa tankar och tycker är normalt? Vi i en intervjustudie som vi gjorde träffade jag en högt uppsatt chef i ett företag. Hon sa så här: jag lämnar aldrig menstruationsskydd i hinken. Jag sprutar också lite parfym i rummet. För jag vill inte att männen ska veta att jag har mens. Jag tror faktiskt att de skulle utnyttja det. För jag tror att män tror att ja, jag kanske skulle fatta fel beslut. I en intervjustudie med män där de skulle förklara och berätta om hur de såg på män, så var alla övertygade om att det är en tystnadskultur. Helt klart. Och de visade olika exempel på män ska man inte prata om. Och visst kan man fundera kring ordval som vi använder. Varför heter det lingonvecka? Ni vet reklamen om mensbinder, den blodet var blott. Och går man ut på nätet så hittar man många inslag av unga tjejer som på något sätt vill trycka på det här. Vi har så många tabun då det gäller mens i Sverige. Ja, det här är min sista bild och vår helikoptertur slutar här. Några aspekter har jag lyft kring att vara menstruerande kvinnan, menstruationens biologi och sociala föreställningar. Och under veckan här så läste jag inte bara dagstidningar en tjej som sa: mens måste vara normalt och det ska inte vara ett hinder för flickor och kvinnor. Och självklart så hör det här att vara menstruerande kvinna med den biologi vi har i de länder där vi har olika sociala föreställningar till mänskliga rättigheter. Och vi alla har ju sett det här mänskliga med E. Jag vill också koppla det till sexuell reproduktiv hälsa och rättigheter som är antaget utav hela världssamfundet. Att kvinnor och män har rätt till sexuell reproduktiv hälsa och det finns rättigheter här. Och visst kan man säga att en rättighet är att få vara menstruerande kvinna utan att det ska ses som något fel. Och där tackar jag för mig. Tack Siv. Jag tänkte att jag kunde få behålla dig och
med en liten avslutande fråga. Det var ju underbart det vi har fått gå igenom med dig, eller det du har gått igenom med oss. Och det är ju också upplysande och skrämmande emellanåt också. Att synen på mens är så förlegad på vissa ställen, till och med här. Men vi har fått in en liten fråga. Vad kan vi enskilt och i samhället hur kan vi enskilt och i samhället stödja flickor i övergången att bli en menstruerande kvinna? Vad kan vi göra? Hur? Ja, jag tror att det är mycket vi kan göra. Jag tror att det är mycket som sker i hemmet. När vi intervjuade flickor så såg vi också att många flickor tyckte det var bra när pappan var med i det här. Pappan får och handlade bindor, alltså att normalisera. Flickor tog upp att det var jobbigt att mamma sa det först. Hon sa, nej, inte du, stackars dig. Nu måste vi köpa hem smärtstillande. Utan att förebygga, prata om menstruation som något normalt. Prata om menstruation som, wow, det är ett tecken på att en kropp fungerar. Jag tycker också att många mammor kanske inte vet om att första året så har ofta inte unga tjejer ont. För det är ingen ägglossning. Utan den första mensen är rätt lugn. Det är blodet som kommer. Man har lång tid att prata om det här. Och man behöver inte som första aspekt prata smärta. Men sen självklart skolan. Och att vi är kritiska till att använda enkla begrepp. För ytterst som lingonvecka. Ja, det säger någonting. Varför inte prata om mens? Och prata om mens som något kraftfullt, häftigt. Och sen självklart möta upp för när kvinnor har besvär av sin mens. För det ska man inte som trycka ner. Då kan vi också trycka ner de här kvinnorna som faktiskt har en endometrios. Så jag tror att det är på olika nivåer. Det här med att vi sätter mensskydd nu på våra toaletter. Ja, visst är det väl häftigt att det ska också finnas på arbetsplatser där kvinnor arbetar. Så jag tror att på många nivåer, men jag tror den här första förberedelsen är så viktig. Och att prata om det som något normalt, vanligt, så många kvinnor gör det här. Ett kort svar på en stor fråga. Ja, det är det ju, och den funkar ju här också. Men just det där med, jag kommer ihåg när jag då på 70-talet aldrig fick någon mens. Ja. Då hade ju min, när jag fyllde 12 tror jag, då skickade ett mensskyddsföretag ut en kartong till min pappa. Mm. Och vi fick ett litet, det blev lite rörd, men vi fick ett litet snack han och jag. Men han hade ju fattat att jag också var ganska sen i utvecklingen. Så han sa, men vi kan väl lägga den. Vad ska vi lägga den så att den finns, så att vi vet vad den är? Men vill du ta den nu eller vill du ta den sen? Nej, men ta den nu. Ja. Så hade jag, det var ju matnyttig information också där. Men. Jag tror också det här med skolan, att killar får vara med i den här studien som vi gjorde med män. Så var det så att de upplevde som att de var frånsatta att delta. Tjejerna skulle prata om mens, då gick de i egen grupp i skolan, och att de hade inte riktigt ord för det här. Och i de här grupperna, fokusgrupperna, så sa killarna, när jag tänker på det, jag skäms. Alltså, varför killar, varför pratar inte vi om det här? För att självklart är ju det något som också engagerar dem. Så att ja, på många olika sätt så tror jag att män också, och partners, att det här är något som gäller alla. Kvinnorna blöder, men det gäller ju hela befolkningen. Mm. Sen så vill jag också bara säga att det finns flickor som inte har någon livmoder. Det ska jag säga att det är få. Men det finns några studier kring dem där de alltså verkligen längtar efter sin mens. Så att, jag menar, en mamma som har en dotter där det dröjer jättelänge, så måste man också vara medveten om att biologiskt sett så kan det ha skett av. Finns det avvikelser, men det är en mycket liten grupp. Men vi har uppmärksammat det bland annat med en stor avhandling här från Linköpings universitet. Ja, men tack. Men vi vill ju prata i oändlighet om detta. Ja, hela dagen har vi. Men jag får säga hej och hälsa Linköping. Visst, du hänger väl kvar, gissar jag. Mm. Tack, jag är med hela dagen. Ja, det är bra. Härligt. Tack. Ja. Ja, jag får så mycket olika uppslag. Jag var med och gjorde en föreställning för
ska vi säga 5 eller 6 år sedan, som hette just mens med stora bokstäver. Då tejpade vi upp hela den här kurvan på scengolvet och så promenerade vi igenom menscykeln. Men, och sen så gjorde vi om den så att vi kunde spela den för högstadiet. Och där var det ju väldigt många killar som bara, vad är det jag för nytta av det här? Varför ska jag titta på detta överhuvudtaget? Det här rör inte mig. Och så någon gång så fann jag mig, eller första gången, så hade vi det att utan mens hade inte du funnits. Eller utan hela menscykeln så hade du inte funnits. Och det var en ganska skönt sätt att dels täppa till truten, men också involvera män och killar i mens. Cykeln, livet. Men på vad sa, nu var det någon som Molly? Nej. Jag tror du vinkade till mig. Molly är en underbar tekniker. Bara titta på. Vi får ge en bild här sen lite grann av den här mysiga studion som är uppbyggd här på högskolan. På 90-talet så började jag skriva. Jag jobbar som skådespelare och komiker och lite allt möjligt, men då började jag skriva eget material, inte bara skapa eget material. Och så kommer jag ihåg att jag presenterade för min samarbetspartner, vi skulle göra en stor föreställning med band på scen och allt möjligt, att shit, jag har en kostymidé, den är oslagbar. Det här är liksom, jag höll på liksom att bygga min stil och min egenhet, och jag blandade smärta med svärta och humor, musik, politik och komik. Och så vill jag liksom koppla någonting till mig själv, till min vardag som kvinna i den här världen. Scenvärlden, humorvärlden, musikvärlden, för den var ju bara full av män hela tiden. Men jag reflekterade inte så mycket över det tidigare, för jag är uppvuxen i en familj med 2 kvinnor och 1, 2, 3, 4 män. Så att det liksom var, jag umgicks, jag såg mig inte som underläge, utan jag såg mig som en i gänget. Tills man började komma ut i världen då. Så kom jag med den här, men shit, jag ska ju ha vit klänning. Vore det inte helt grymt om jag, typ här, hade en röd fläck? Var helt okommenterad. Så tänkte jag, det är en strålande idé. Aldrig kommenterade. Skulle jag eventuellt, om någon i publiken skulle säga, du har en röd fläck på klänningen. Jaha, ja, då var det väl dags för det då. Typ, skulle jag göra. Och det, för min del så tänkte jag, men det är ju ett sätt att spegla åtminstone hälften av publiken i salongen. Och har man nått till att få hälften av en salong och börja skratta, så har man nått jävligt långt. Ibland kan det ju bara vara en som sitter, jag fattar. Ja, eller så kanske det landar när man kommer hem igen. Så då presenterade jag den här idén och den sågades och ratades direkt av min icke-menstruerade menstruerande partner då. En han som jag jobbade tillsammans med. Sen gick jag till bandet och så tog jag ett snack med dem. Men är inte detta roligt? Nej. Vi vill inte tänka på äckliga saker när vi ser dig, Åsa. Vi vill ju tänka på något snyggt och roligt och håll det till munspelet. Det är kul, för jag är ganska bra på det. Och då behöver jag inte tillägga att alla i bandet var också icke-menstruerande män. Och där dog en del, blev rörd, det dog en del av mig, av min tillit och min tilltro till, till min egen förmåga att liksom gå på uppstuds eller på min, alltså duger jag inte som jag är, utan jag kommer ihåg att då stängde jag den dörren, såg till att bli jävligt snygg på scen. Grovskodd. Jag hade alltid kängor eller gummistövlar eller någonting och snygg klänning. För att folk skulle lyssna på mig och tycka att jag var rolig och smart och alltihopa. Är det inte skit? Va? Men det var då. Då var jag underläge, men nu är vi ju inte underläge längre.
och vi vet mer. Jag är lättrörd, jag har affektionsinkontinens som en boråsare upptäckte en gång för länge sedan. Men nu på internationella mänsdagen så är ju vi i överläge på något vis. Det här händer inte längre. Jag tror fast jag ska ha mensfläck nästa gång fast jag är typ i klimakteriet. Vad är jag då? Över långt där. Mm. Och har vallningar som det ska förklara sen hur en vallning är. Mm. För 28 maj är ju numera alla menstruerandes dag och även typ tro på min förmågadag och självtillitsdagen för mig. Och det är inte längre den icke-menstruerande nej-sägarens födelsedag. Bort med den. Hej internationella mensdagen. Även grattis till Amnesty International.